håller ni tre på med? Vi försöker dra upp den lustiga mannen ur brunnen. Ni drar upp en lustig man ur brunnen? Ja, den har jag aldrig hört förut. Hjälp! Ta det långt där nere! Vi drar upp dig! Håll i! Du... Det är därför pappa säger att hon aldrig blir gift. Ni behöver inte bada mig, snälla ni. Jag klarar mig alldeles utmärkt. Nej, inte där. Nej, snälla. Nej, det kittlar. Men nu har ni tvättat varenda tumma min kropp. Ja, visst fel. Släpp fram mig! Jag vill ta en titt på mig. Du är högst välkommen. Du ska inte vara en främling i detta land. Du har skickats hit som en välsignelse. Och ikväll ska du vara min hedersgäst. Min far, Jethro, präst här i Midjan.